Are you gonna save me here, Mooney? Please one's tell right me. Close. Oh, you dick! Both dead. Last guy, right side dead. Oh, you're so good. You're so fucking good. I honestly want to. Cover me. I'm gonna fall. You pushed! I'm so nice. Sorry. Give up. No, it's fine. It's fine. Not your fault. Yeah, fuck that. That's fine. Okay, it's okay. I got it. Last guy. Hold the box. Hello. Mid! Spoiler! Stupid. We're gonna lose, man. It's all thanks to apparently me. Han pikar mitten, han vet att vi går B. To be fast, yeah. 5 seconds. De kommer där. Ja, för de kommer short. Mm-hmm. På sätt. It is. Jag var Mali. Jag flashar jag väl. Men. Vad fan var det där för ljud? 100% kommer att bomba skulden i första försöket. 100%. Nej. Det får to. Ja, väldigt fint. Ja. Men vad hör mig? Jag fick två fucker som du sa, du är en profet. Ja, inte sant. Tre fick jag! Okay. Håll ner, vänster kar. Så, det är så jävla sjukt. You just jump out the window and kill them all. Flashing. Oh. En minus 50. Det är smått, det är smått. Jaha. Men det är väl inget problem? Ah, det är inte en vägg som har dykt upp. Folk är så jävla tog i huvud. Här, fan här. Det får inte gå här. Helvete! Fan, det här är långt. Nej! Snart, vilken ljud lagar den här? Det gjorde jag på min kollega igår. Och så där ska jag se ut på jobbet på måndag. Kommer en bil. Den är close mid i alla fall. NEJ! Det är då. Han tar upp en AK-47. Hillar sig själv på stoppen. Åh nej. Hoppa på kniven bara. Ta kniven bara, ta den. En banan. Skinner banan. Lido framme. I don't know how that worked, but okay. En är sido. Jag tror nästan de vänder från A. Eller så smokar de. Kvar i mitten. Jag tror alla tre var där. Mm.
Är smoken död? Jag tror att sista gick shadow, bra. Shadow. Dado. Nice. Bra! Du, Jenny, du är bara ett jävla stoppkloss du. Question mark? Varje runda kostar 2700. Kanske går vi pärlas och kram. Oh, nej. Nej, han kommer titta där. Hej. What? Planta för, inte för Conne, men för jag. Planta fram för default. Planta för ingenting. Jenny, stairs! Ja! Men, på han! En till kommer, en till. Why do I spray? Nej, djungel med AVP, nice. Det är B-site med AVP och en kniv. Vad är det plant för? Ser vi eller? Mitt på jävla skiten. Han är av den. Han smyger höger, Chris. Höger. Good job. Vad fan händer? NOOOOO!